borde ju nästan ha någon form av medalj för det, tycker jag. Hej! I den här filmen får ni följa med tillbaka till det vackraste och vildaste vi har i Sverige, till Sareks nationalpark. Jag och min kompis David, vi vandrar det som Mäster Grundsten har kallat Sareks bästa rundtur runt det mäktiga Portemassivet. En tur på runt en vecka som bjuder på något av det bästa Sarek har att erbjuda. Vi går över vacker höstfjällhed. Vi korsar tuffa pass. Vi uthärdar regn och rusk och ganska hård vind ute på högplatån Luttolahto. Och vi ser magiska dalar med vackra bergfonder. Det blir en riktigt fin tur. Häng med! Klättring upp från Kvikkjokk. Härligt att få kicka igång benen lite. Känna på ryggsäcken. Har vi vandrat ungefär 7 kilometer lite drygt från Kvikkjokk. Det var ett riktigt fjällskogspropaganda med det är klar luft, det är ganska varmt, det är otroligt vackra färger. Björkarna går i vackra gula nyanser. Nu kommer vi fram till vägvisaren här som visar att Kungsleden fortsätter i sin riktning medan vi viker av mot Sarek. Här är det skyltat Sarek, Porek-stugan 10. Ja. Hej, välkomna till Sarek. Vi har slagit läger här vid foten av Porek-massivet heter det. Det är 2000 meters topp har vi där i bakgrunden. Vi vandrade in från Kvikkjokk, vi kom hit vi stack iväg vid 2-tiden. Sen har vi gått genom fjällskogen och ja, vid slätten i alla fall bort mot berget. Nu har vi slagit upp vårt läger här vid en liten sjö. Så att det är första kvällen. Så att vi stod på lite för att få komma fram. Det är väldigt, väldigt vackert. Det är den sista självande dagen i augusti idag. Så att det är höst här. Det är väldigt vackra färger. Nu ska vi äta lite mat. Det har vi förtjänat. Många har varit lite nervösa över det här. Eftersom jag gick genom Sarek utan sked förra året. Tänk om jag hade glömt det, vad jobbigt det var. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on you too. Den har jag mest för om vi skulle göra upp eld. Åh, det vinet var inte dumt nu. Satan vad gott det var. Det dog inte förgäves. Fy fan. Pulled pork. Ompackad. Nej, fruktansvärt gott. Testa lite på vinst och förlust. Jens försöker göra eld. Det går bra nu tycks det. Efter några försök.
Vi tar en kopp vin i en kåsa. Inte mycket mer än livet kräver, faktiskt. Ja, det ska nog bra. Ja. Ja, ofull morgon i alla fall. Ja, lite kaffe då. Så här. Riktig fjällpropaganda den här morgonen. Spegelblank sjö. Det är dimslöj borta mot topparna. Får igång kaffet här så. God morgon då. Från Sarek. Dag 2. Gjorde anmarschen här i ganska effektiv fart. Gick 17 kilometer igår. Start klockan 2. Så kom fram vid strax före 7:30 kanske. Det här är ju en väldigt fin plats. Och det är inte bara vi som tycker det. Axel Hamberg, Sareks stora upptäckare, han skrev att man har här ett av de härligaste fjällpanorama av fullkomligt högalpin prägel, sa han. Och vårt mål är söndag idag. Vi gick ut lördag mitt på dagen och tanken är att vi ska fram till på fredag, när vi planerar att komma tillbaka, så ska vi ta oss runt det här massivet. Så att det har beskrivits av en annan av Sareks stora upptäckare, Claes Grundsten. Beskrivit det som Sareks finaste rundtur. Om idag kan vittna om någonting så är det väl att det ligger en del i det. Sen kommer vi säkert möta andra förhållanden och utmaningar. Vi får se. Men det börjar i sol och spegelblanka vatten ut i alla fall. Ja, Poppa Toffelkompani fram. Då är vi på marsch igen. Dag 2. Vi vandrar genom strålande sol genom på finstigar och fjällhedar genom den brinnande fjällbjörken. Ganska snart här kommer vi fram till första vadet. Det känns lite bra. Det här är faktiskt Davids första besök i Sarek, så att vi börjar med ett lagom så här lättcurlat vad. Det här vadet nedanför Pårek, där man går på kistor som de har lagt ut i vattnet. Så att det får vi blöta fötterna, men utan att det ska vara någon sån här jätteutmaning, tror jag. Om inte vattnet skulle råka vara högt. Det har varit ganska högt vattnet senaste veckan, och någon meter högre tidvis när det regnat här i vattendragen. Men jag tror inte att det ska nog ha sjunkit undan nu, så att det ska nog gå bra, hoppas vi. Men jag låter David gå först för säkerhets skull, tror jag. Det är väl en fördel möjligtvis om jag tror ganska lätt badat, men de här kistorna verkar de ligger en bit under vattnet, så att, och vet inte om de ligger optimalt placerade, så att jag funderar på om de har varit så pass högt vatten att de flyttat på oss. Kanske inte förresten, de ligger under bara lite högre vatten än vanligt. Fruktansvärt fint, klart vatten i alla fall. Väldigt, väldigt fint. Lite klättring upp här mot fjällsidan. Riktigt fint, nästan lite
djungel här, lite regnskogsaktigt med lite mikroklimat antagligen eller i bäcken och så dalen. Så lite ripa, lite renar. Okej vatten? Mycket bra vatten. Ja, klättrar upp här längs fjällsidan. Vi lämnade stigen. Vi har bestämt oss att vi ska gå mot Sos. Så att vi tar oss här från Pårekslätten så går vi nordost blir det. Bort mot Rapadalen-hållet mot Sarvesvagge. Så vi kliver av stigen och vi har gått lite obanat. Nu har vi hittat en stig upp längs jocken här. Nu knallar vi på en sakta stigning. Det är lagom puss. Förbränningsträning. Perfekt inför lunchen här. Nej, fruktansvärt vackert också med. Titta ut över dalen här, Pårekslätten. Kringliggande bergskedjan. Väldigt fint. Propaganda. Nej, är det halt där så blir det dåligt. Är det halt där blir det dåligt. Ja, exakt. Snyggt. Vi tog oss över. Woho! Rätt sida. Fortsätta upp längs fjället. Små rännilar kvar. Bra där, man behöver inte. Then it's worth the hike. Ja, verkligen. Det jäklar vi. Den här bergen, alltså när de skiftar så här. Det är ju hur läckert som helst. Lagt och gott. Vad blev det för det? Penne alla bolognese. Bolognese, det är aldrig fel. Har vi käkat lunch. Går vi kanten av Storhjärta bergar på sidan av det högsta berget här. Så att det är lite block och lite stigning, men framförallt jättefin fjällhed. Nu har vi tagit den höjd vi tror att vi behöver, så att nu ska vi snälla runt här och in mellan bergen. Omväxling för nöjet. Det var lite träsk också. Stabilt. Det var lite kärreträsk och vidare. Men nu kommer fjällheden och snart kommer en av Sareks två broar. Bron över Godotjokko. Ish. Den har aldrig gått. Det är spännande att se. Ja, kväll på fjället vid foten av Godotjokka. Väldigt fin dag. Bra kväll här mellan fjällsidorna. Verkligen. Vi har vacker glaciärview upp mot Sareks största glaciär. Vi ser svans på Bordetjegna. Slående vackert. Och ja, glaciärjockar och små vattenfall och bäckar och mäktiga toppar. Så det har inte gått några på oss. Käkat lite, tvättat oss lite faktiskt nere här. Så att nu är riktigt taggade på att ge oss på passet imorgon ner mot Sarvesvagge. Det kommer bli episkt. Eventuellt lite sämre väder. Vi får se. Men
Jag hoppas på att det blir helt okej imorgon. Så att, ja, vi kör. Ställ upp. Det är större än vad det ser ut, det här tältet verkligen. Ja, men det är det. Ja, det är trevligt. Ställ för kväll. Klockan 10 på kvällen. Högt till så. Godnatt. Det var väldigt gott. Jag har kvar frukostmästaren. David har trumfat det. Han körde köttgryta till frukost. Det ligger man i lä. Inte regn här. Det är kaffe i tältet. Det är också trevligt. Ja, precis. Uppåt det blir jättebra. Ja. Lagom snabb start idag. 20:09 gick vi iväg. Har ingen gigantisk dagsetapp. Det blir ingen topptur idag. Det var låga moln så att vi ska ta oss igenom ett pass här mot Sarvesvagge. Det är väl när man kommer överens om 15 kilometer. Ja, ish. Börjar med att ta oss ur den här dalen. David! Alla grejer med. Det är bra. Det är jobbigt om man glömmer på andra sidan. Nu lämnar vi Boråskvällens dal och går in i passet här mellan bergen. En brusande liten jock här. Skidejocks är vi här. Bland dimmorna. Ja, det ser fin ut, jättefin ju. En glaciärjock. Och små vattenfall och små så här turkosa pooler. Kanske lika bra att vi håller upp lite här. Givet hur det såg ut som sagt. Häller upp och ner liksom. Och så eventuellt att det blir lite mer hed och mindre sten här framme. Ja. Hälsosamt och stärkande i fjällen. Bytte jocken karaktär och bredde ut sig rejält efter att canyonen tog sig ut eller vad man säger. Det är riktigt häftigt. Här ser man alltså hur
glaciärvattnet kommer ner och blandar sig med det klara vattnet. Aldrig sett det så tydligt att man varken ser i vattnet, ser man formerna på glaciärvattnet som det antar. Ja, då tar vi oss över här uppe vid när bäckarna delar sig i två och när den är lite svagare. Utnyttjar vi det. Går över här. Nu har solen brutit lite grann igen. Alltså nu vi ser upp i nästa pass. Dalgång. Heter det. Ja, som vi ska våga oss på. Men först ska vi ta lite lunch. Se om vi har några stenar att sitta på någonstans. Om det inte är för geggigt. Ska vi skicka meddelande hem också. Skicka för inställt. Jag tar rast här. Som jag minns det så ändå inte dödligt liksom. I alla fall inte om man går på skruv. Gott, framåt. tar vi oss sakta fram mot passpunkten här i Lullivagge. Den här lilla tvärdalen då som går över till Sarvesväg. Och här är det mer. Hittills har det varit bra med stavar, tips. Man går på stenar. Här är det mer faktiskt scrambling så man får det lösa sten. Åh jävlar, förlåt. Ja, det är en del lösa stenar man får akta sig för. Stora block här. Det är väl liksom saker som har ramlat från båda bergssidorna. Så att här är det bara stora rasmassor. Jävlar! Okej, jag ska över bägge händerna. Känner. Ja, nu öppnar upp sig lite här. Målen och nu drog de in igen. Vi såg en glimt av Sarvesväg här nere i alla fall. Så nu är det definitivt på väg ner. Söndagspromenad. En helt vanlig måndag.
Ja, David, vad är det för glaciär vi ser här rakt fram? Vad har vi för glaciär i blickfånget? Ja, vi har Joggoska Kajegna. Tyngden på bergssidan bara så. Det ramlar åt rätt håll. Ja, men exakt. Allt handlar om mellan. Ja. Det var inte helt enkelt det där. Otroligt häftig kanjon här. Någon kilometer före vi kommer ner i dalen. Tyvärr så innebär det att vi behöver ta ganska mycket mer höjd än vi hade tänkt. Men det var det värt. Riktigt läckert. Ja, riktigt häftigt. Det är sådana här lägen man inte ska backa för att få plats i bilden. Går undan mellan bergssidorna. Vi ångar på ner från den här lilla tvärdalen Luleåvagge ner mot Sarvesvagge. Det har varit lite blandad terräng, blandade förhållanden. Vi har gått i moln och vi har klättrat på längs rasmassor. Men nu går vi på jättefin fjällhed en bit ovanför bäcken, Luleåjokko då, som flyter här nere. På väg ner i Sarvesvaggen, en ganska lång nedstigning. Vi hade ju jobbat oss upp mot, så vi var inte jättelångt från passpunkten, men sen var det väl en 4-5 kilometer ner till Sarvesvagg. Jag tror att vi har de snälla bitarna kvar. Tanken är att slå läger där nere ikväll. Kul, fint. Fin dag. Ja, det är inte en jättelätt vandrad val. Luleåvagge. Stavar behöver man. Det tar lite tid, ska man veta. Oj, titta där. Här är Rapadalen. Ladubakta. Här. Sarvesvaggen. Solen skiner alltid i Sarvesvaggen. Nästan. Finns det ingen poäng att gå in i det brötet liksom. Jag hoppas det blåser lite. Ja. Nej. Ja, vi har väl lite vatten. Ja. Fin inramning också med björkarna. Faktiskt. Ja, men så då, välkomna till Rentjurens dal, Sarvesvagge. Det var ingen jätteenkel passage idag. Det var hyfsat tufft upp, ännu tuffare ner tycker jag. Det var block och branter och stup och raviner. Men det var vackra vattenfall, det var magiska fjälltoppar, det var gnistrande glaciärer. Och nu har vi hittat en fullständigt episk lägerplats här nere. Med utsikt inåt Sarvesvagge sett från Rapadalen. Vi ser lite av Rapadalen också, vi ser Ladubakte. Man kan bestiga det från Snavavagge om man kommer och går till eller från Höga vägen. Det ser väldigt fint ut, men framförallt topparna inåt här är ju magiska. Vi har slagit läge på en liten kulle egentligen före, om den hör till, Trollkarens äng. Den här episka och berömda platsen när Dag Hammarskjöld slog läger en gång på 50-talet. Så här 56.
Nej, men det är ett magiskt ljus nu som spelar på bergtoppar och glaciärer. Och Sarvesjokko heter den. Jag har inte kollat om den heter Sarvesjokko, men jag gissar att älven som flyter igenom Sarvesvagge heter Sarvesjokko. Det brukar vara så det fungerar. Ska vi käka lite? Enligt prognosen som vi tittade på innan vi drog ut så ska det komma ett väder imorgon och regna rätt ordentligt hela dagen, så att vi ska väl njuta av den här kvällen och sen kämpar vi på imorgon. Det kommer bli fint det också. Imorgon ska vi röra oss en bit inåt dalen och sen upp på högplatån som ligger. Det blir fint också. Det säger någonting. Nu går solen ner och vi får färgshow. Vi ser ju, det är rosa runt Rydatjokko och Skaidetjokka. Dropp åt rätt håll eller? Kaffetältet idag. Skvätter vatten. Klarnat upp och rätt fina. Samtidigt väldigt mörka moln nere mot Rapadalen. Så att, och eventuellt är det nog en del moln uppåt. Dela upp för dig till platån. Ja, men det är det ju. Ja, det är en rejäl klättring. Men sen då, är det brötigt eller går det att gå på liksom? Ja, jag minns det som att man travar på över slätten. Ja, för då kan man ju göra ganska många kilometer. Ja. Den är ju inte så jättemånga kilometer stor. Vi har kastat loss, rör oss ner mot dalen, Sarvesvagge. Försöka komma över jocken här så vi kan fortsätta sen. I botten och Noite. Inåt dalen en sväng. Det här var ju lite stiglikt nästan. Ja. Stig och stig. Det... Ja. Ja, men där ute när det är som bredast där nere får vi försöka gå över. Så. Går vi över Trollkarlens äng som det heter. Det är nästan triangel här vid deltat Jocken. Här finns det många fina tältplatser. Ingen riktigt lika fin som den vi hittade igår, men fint gräs och bra vattentillgång. Ja, det ser lite mörkt ut idag på dagen. Här är sol så fint. Sarvesjokko. Glaciärjock. Pulsåden genom Sarvesvagge. Riktigt häftigt. Så länge det är så här så är det ju... Här är den roligaste terrängen i Sarek. 2 meter hög vidare. Ska fram till ett vadställe här framme. Här är det nästan lite stigaktigt.
en fåra liksom här. Det var en fin djungeltur du tog oss på. Ja. Ja. Sista bitet. Försvann stranden här så nu. Det var kängor. Och jag skroar en bit upp ovanför klockan. Sarvesdjup. Vi skroar upp på sidan mot Lotolakto. Om du tar tag i videt så tänk på att vissa är lösa. Jag tycker inte det ska vara så mycket så här högt upp. Ja, vi får kämpa och se. Det ser äventyrligt ut i alla fall. Snyggt. Det var sånt här ut. Ja, det går bröta till. Lite småbrant. Ja, nu är det brant. Vad fint. Ja, gått med lunch här på kanten av Sarvesvagge. Vi har kämpat oss upp. Det började ganska snällt med en strandpromenad längs Sarvesjokko. Sen har vi sneddat och skroat upp längs kanten mot högplatån Lotolakto. Det har varit kärvt. Riktigt kärvt bitvis. Med rasmassor tillsammans med vide. Det är en bitvis tveksam kombination. Men vi har gjort det i huvudsak i uppehåll i alla fall. Vi hade förväntat oss ett ganska rejäla regnskur idag. Eller regnväder. Så att vi är glada för det. Det hade varit ännu jobbigare om det hade varit hala stenar här. Sen kan man alltid fundera på om man gjorde om det, om man skulle gått lite längre. Nu sitter vi nere och sitter här och kan blicka ner över älven. Om vi hade kunnat, om det hade varit bättre att fortsätta längs älven. Det är möjligt. Men nu har vi tagit diagonalen och nu har vi tagit, i alla fall vi är uppe på, vad sa vi, 900 meter. Ja, Drygt, ja, 960 har jag. Ja, Så att det är 708, ja. Vi har tagit en 200 meter i alla fall. Minst. Mer kanske. Ja, nu ska vi bara defilera upp på högplatån här. Den ser nära ut, men jag misstänker utifrån kartan och erfarenhet att lite mer stigning. Men bara vi slipper videt och rasmassorna så tror jag att det kommer bli en pangpromenad. Kanske med sällskap av regnet. Men nu har vi fått i lite lunch så att nu har vi energi och bra skarkläder här. Så det blir fint. Igång igen efter lunchen. Precis när vi höll på att packa upp så kom det faktiskt några regnstänk där. Så att, bra timing. Mycket trevligare att äta lunch här uppehåll. Vi kämpar på, det är fortfarande lite vidare och lite sten här. På väg upp mot Lotolakto. Men jag tror att vi ska komma ut över det värsta snart. Så att det ska bli mer vanlig klättring över den steniga men ändå fjällheden. Jag minns det. Det är lite brant här på slutet. Minns det inte som fullt lika brant och långt när man kom från övre delen av dalen. Men här har man fått scrambla en del från klipporna. Och ja, andra sidan tar man rätt många höjdmeter på en gång så att det går jämnt ut. Så, sista försiktiga stapplande stegen upp på Lotolakto. Välkommen till denna säregna högplatå. Runt 1200 meter över havet spridde den ut sig. Några fjälltoppar. Det är låga moln idag. Vi ska vandra in under
Ska bara se vad David tog väg. Tog han lite väg förbi en klippa. Han kommer snart. Hur känns det? Bra jobbat. Ja, lite onödigt många höjdmeter. Man får ta dem flera gånger. Men... Ja, gick du ner igen? Ja. Vilken regnig höst vi har. Det går gäst på sjöarna på toppen, luttelagt. Nu blir det inomhusaktivitet. In ikväll. Och sådana här dagar måste plocka fram det tunga förbi. Kaffe är ett annat bra tips. Klarar hårt väder på fjället. Det kan dessutom vara rätt bra just med någonting varmt. Det blev rätt kallt. Jag hade lagt skalvantarna långt ner i väskan så mina händer var lite småvita när jag väl hade säkrat tält. Så att, någonting varmt och lite energi. Det är inte helt bra. Fin utsikt i alla fall. Alltså fin utsikt som sagt. Sareks största glaciär. Både i Egna. Nej, vad sa du? Så du kan se. Där bak på David. Jag är lite hungrig. Det är nattfrukost. Pulled pork. Klockan 10. Ja, god morgon från den här häftiga högplatån i södra delen av Sarek. Uppe på 1200-1300 meter. Vi ligger enligt min Garmin InReach på 1290 meter. Vi ligger vid några sjöar, finns det några gräsplättar där man kan slå läger. Det var en hård, regnig natt. Hård i meningen blåsig. Det var varmt och skönt på in i tältet, fast det blev en ganska lång kväll. Slog vi läger vid 5:30 kanske i vinden. Vi hade fin glaciärutsikt trots väder. Den har vi tappat nu eftersom det är ganska dimmigt på morgonen. Nu är planen att rycka fram mot Njutesvagge. Lagt om rutten lite. Man kan gå skrå längs Njutesvagge bort mot
åt Porto-hållet, Portoslätten. Men givet att det är så här dimmigt, om det fortsätter vara det i alla fall, så tror jag att det är bättre att gå ner på den stig som finns nere i Njutesvagge. Bort till renvaktarstugan och en av jockarna där. Sen går man snett igenom ett pass. Snälla bort mot Porek. Som alltid så blir dagen lättare om man först får lite kaffe. Det händer grejer här, går snabbt i hockey. Nu tittar solen fram och är lite blå himmel också till och med. Woho! Alltså, jag skulle behöva solglasögon. Ja, det är blå himmel här uppe. Så man får lite glaciärutsikt till frukost då också. Har du som vanligt placerat utsikten åt fel håll eller? Nej, jag har faktiskt Okej, vad bra. Då vi se lite. Och igår brydde jag mig inte ett dugg. Nej! Utan jag bara satt, det fick bli som det blev liksom. Ja, jo. På väg ner mot Njutesvagge. Det blir lite nästan gräshed, men känns i framsida benen då. Ja. Ska vi gå på det. nästan delta där nere. Jag vet inte vad den heter, men man kan gissa på Njutesjokko. Det är den där vi ska vada sen då. Det är två som vi riskerar att få vada. Ja, den där är nog den. Ser högränsen, ska försöka ta oss fram och se om det finns en stig nere i dalen. Nej, jag ska det göra på pappret, men alltså på kartan finns en inritad faktiskt. Det behöver inte betyda att den är lätt att hitta eller följa. Här fanns det ju faktiskt. Här är en liten stig. Nej. Inte höga krav just nu. Nej. Ja, det var lite småbrötigt att hitta ner till den markerade stigen, så får vi se hur den går. Det ska finnas en som är utmärkt på kartan i alla fall. Nere i Njutesvagge. Ja, då hittade vi vad vi tror är den markerade stigen. Kommer fram till Bolgotjokko. Det är väl risk för att det blir vad där. Han ser lite vit ut. Det har ju regnat mycket natt och så här, så att jag hoppas ändå på rimliga vattennivåer. Men det är ju inte alltid det finns något helt givet ställe liksom, så det här ser ju jätteenkelt ut, men här blir det vadbyxor på, eller vadskor på. Ja, man rör en grej i taget som om det är osäkert. Stabilt.
Ja, lite bitvis Rapadalskänsla på den här stigvandringen ner längs Newtesvagge. Stigen kommer och går lite. Och lite djungellikt bitvis. Lite vida, lite björk, lite träsk. Fryser inte om benen heller. Nej, inte när man rör på sig. Ja, men lunch här då kanske. Ja, nu kan man väl titta. Ja, det är bra. Och mac and cheese, kan man ta lite bacon då? Ja. Det blir för likt carbonara. Ja. Ja, gott. När vi var på och käkade middag på Smokehouse så fick man ju mac and cheese som tillbehör till. Ja, det är lite Rapadalen all over again. Det finns en stig på kartan och ibland finns det i terräng, ibland finns det inte i terräng. Det är spännande. Inför lite äventyrskänsla till hajken. Ja, väldigt blött på stigen. Jag drog på byxor efter att jag hade käkat lunch här. Det kliade lite för mycket på och revs av vid och björk annars. Här har det gått älg. Ja, jag har sett lite ledtrådar, lite spelning. Njotes Jokko. Mörka moln bortåt Kvikkjokkhållet. Men lite lätt, betydligt mer lättrampat här. Kommit ut i djungeln, nu går vi på fjällhed och lite fjällskog. Riktigt trevligt. Nu ångar vi på. Så, sista vadet i Newtesvagge tror jag. Sen ska vi börja klättra. Ja. Nu upp igen. Newtesvagge. Ska vi igenom passet här. Ibland målet. Går det bra? Det går som vanligt? Det går som vanligt. Ja, härligt. Mattas det av, sen en liten push till. Fastpunkten. Sista rycket nu. Klockan är 6:30. Vi har inte långt kvar till vår planerade lägerplats. Eventuellt sista natten på fjället. Morgon blir det nog i skogen kanske. Eller fjällkanten. Vi har slagit läger på något stenig plats, men det börjar bli sent. Vad är klockan? 20:07 så att och så börjar det droppa lite, så vi tyckte att det här var en fin plats också. Ska vi ner och kolla om det finns vatten här. Kristallklart
Kokar. Tänkte jag skulle säga några ord om tälten vi har med oss på den här turen. Jag sportar då mitt Hilleberg Unna 4-säsongstält. Ganska väl tilltaget, ett enmanstält, väger 2,3 kilo. Det är 110 cm långt där inne, så att nästan hela utrymmet är fullt av innertältet. Sen är det 230 cm långt, 230 gånger 110 och sen 100 cm i höjd, så att kan sitta hyfsat bra i mitten. Jag gillar också att man kan öppna upp det helt på ena sidan. Det har en minimal absid, eller ingen absid beroende på vad man kallar det. Men det är ett litet utrymme, man kan ha kängorna, man kan koka vatten. Sådär. Så det är trevligt. Det är inte jättemycket plats, ska sägas, för mig som är 198 cm lång. Märker jag nu efter en sommar med mitt Big Agnes företrädelsevis. När det blåser hårt och regnar på Luttolahto, då vill man hellre ha det här, kan jag säga. David då, ska vi gå och titta. Han sportar också ett Hilleberg-tält, men ett Hilleberg Acto. Ett jättetrevligt tält, också enmanstält. Det har ju en lite lägre vindprofil, vilket är trevligt. Vilket är ännu kanske lite bättre när det stormar och regnar på Luttolahto. 1300 meters höjd, sådär. Hilleberg Acto, det är ju ändå lättare, väger 1,7 kilo. Så imponerande lite för ett stabilt och bra 4-säsongstält. Det har en lite större absid. Det är lite mindre själva sovdelen. Det är 220 cm långt, det är 93 cm högt och det är 95 cm brett. En jättebugger. Nu har jag till slut fått provligga det här. Jag har inte sett det här förut, men nu fick jag testa det. Och de här fotdelarna, de är raka sådär, gör ju att det känns faktiskt lite större än sina 220 cm. Sen är för mig som är lite förvuxen, så de här några centimeter mindre här, några centimeter mindre där, några centimeter mindre där, gör att jag skulle nog känna mig ännu lite mer intryckt i det här. Så att tyvärr så är nog inte det här tältet för mig. Men Hilleberg, om ni gör en XL-variant så är jag definitivt spekulant. 2 riktigt trevliga tält i alla fall. Som har klarat av Sarek, höstsarek med den äran. Just idag är det väl ingen match där, men vi har ju haft lite tuffare väder och sådär. Så att, ja, fint. Ska vi dricka en 3:e kopp kaffe och sen ska vi börja slänta neråt låglandet. Det är också fint. Då har vi på marsch igen. Liten kam. Sen bär vi oss ner till Pårekslätten. Det sista vattenhinder. Säkojokko. Som rinner ner från 2000 meters toppen hållet. Som vi ska försöka forcera. Det kommer nog gå bra. Ganska strid här när den pressas ihop. Lutade lite mot forsen så. Och en i taget flytt. Och nu har vi påbörjat nedstigningen mot Pårekslätten ganska ordentligt där. Den möter med strålande fin solsken när vi vandrar ner här längs fjällheden har det varit. Nu har mött med lite mer vide och lite sten, men väldigt det är tydlig fin stig.
Otroligt vacker landskap här. När slätten breder ut sig här nedanför vid foten av både Tjocko och Pårekmassivet. Att det är ett sant nöje att få gå ner här mot de glittrande sjöarna och de gulnande björkskogarna. Ja, det är ett nästan till perfekt höstdag faktiskt. Vi vandrar i t-shirt. Ska försöka ta lunch här någonstans innan vi tappar för mycket av utsikten. Det är på runt 1000 meters höjd fortfarande, så att det är en bit ner till skogen. Har du 3 rätter med mig? Ja. Sämre kan man ha det än den 5 september ovanför polcykeln. Nu är vi inne bland träden. Det är märkbart mindre löv här. Det är knappt några löv alls. Det är väl så att den här storm är fel. Det här vädret som vi mötte på Lottolakt, och det är klart att om det var vi drog in här också, så var det många björkarna som tappade sina löv. Ja, sådär, då delar sig stigen. Då har vi rundat Portemassivet. Hur känns det? Ja, det känns bra. Ja. Det här vädret är svårt att klaga. Pigga ben? Ja, hyfsat. Bra rygg? Ja, det börjar bli lite sleten, men det får man väl ta. Nu ska vi tillbaka till Kvikkjokk. Det är inte fel det heller. Vi gick ut i lördags. Idag är det torsdag. Så vi defilerar in till fjällstationen imorgon fredag. Och eftermiddag där. Kanske blir en rödpangare också. Vi får se. Låter inte osannolikt. Ja. Men nu ska vi ner på Porteslätten på riktigt. Gamla stigen. Kommer granskogen också. Granskogens lugnande sus. Efter en vecka på Kalfjället. Det är hemtamt och trevligt. Här får bli en stor data. Och sista utemiddagen i alla fall på turen. Då vill man ju fira till det rejält. Biff med bearnaisesås. För de av oss som inte är helt inkörda på, vad sa du? Är det Mac and cheese. mac and cheese. Go out with style. Den är helt okej, men
vet inte hur mycket. Ja, det är klart. Man blandar allt. Det är lite seg ikväll. Ja. Men Och lägga det i tid ikväll då? ja. Nu är det ståmorgon imorgon. Jo. Det där tog din pocket. Inte en rad. Klart onödig vikt. Ja. Ja. Det är riktigt ofull september. Dallar lite gula löv ner. Det glittrar från vattnet på en stor datta. Ja, man hör det. Då är det sommar. Sista morgonen på den här turen. En strålande sol och enligt prognosen man hade uppkoppling här i skogen så var det 17 grader ute. Relativt kall natt då. Så det är rätt bra med kondens. Vi har 9 kilometer ungefär kvar till Kvikkjokk där vi har bokat rum och tid för middag. Så vi ska äta lite frukostbrunch här. Så idag blev det så till klockan. Oj, hon är 20:09. Och vaknade vid 9 här av att David snackade lite från andra tältet. Han som har varit uppe före mig varje dag. Så att Sarek tog väl slutligen ut sin rätt. Men jag behöver lite kaffe nu och kanske lite ölkorv. Tänkte jag. Man förankrat hörnen i alla fall. Ja, men det hade jag gjort, jag tyckte jag. Men liksom, det var så löst jord där ju. Vågar på, jag vet inte om man har det här med. På verandan liksom. Ja, men så känner vi vinden står stilla. Luften står stilla. Ja. Lite lån. Ja, det är fint men riktigt varmt i skogen idag. Särskilt här inne när luften står stilla. Jag menar 20 grader i alla fall och så sol på det så. Man är inte riktigt van vid den 6 september. Ja, jag vet inte. Men det är styggt som ner väldigt mycket liksom varje år. Ja, då är vi ute på sista lilla motorvägsbiten. Kungsleden mot Kvikkjokk. Här är det påtagligt vältrampat. Och vi har mött betydligt mer människor också. Så att nu märks det att vi närmar oss den relativa civilisationen. Vi ångar på här. Det är bitvis lite stenigt men mestadels är det faktiskt fin stig och nedförsbacke sista biten också. Vi har ett par 100 höjdmeter till som vi ska tappa sista 4 sådär kilometerna in till fjällstationen. Då närmar vi oss med stormsteg Kvikkjokks fjällstation där vi har ett rum och middag bokad. Det har varit en fantastiskt fin tur här genom Sarek. Lite extra allt. Så att
höga fjäll och djupa dalar. Det har varit glaciärer och stup. Det har varit solskensvandring. Vackra höstfärger i Sarvesvagge. Utmanande vandring genom 2 meter höga videsnår. Och genom karga pass med rejält stora rasmassor. Och så lite regn och blåst uppe på Luttulahto. David har överlevt sin första Sarek-tur, vilket för det lite en fjäder i hatten, för både för honom och för mig. Men nu kommer det sitta fint med en dusch faktiskt och lite rena kläder och sådär. Så kul att ni ville hänga med på den här häftiga vandringen. Ha det bra så länge, så ses vi igen. Hej då! Är det inte långt? Starkare. Starkare är väldigt gott. Visst en kall öl? Ja. Nu, så hoppas jag.